Så, fjärde videon. Nu ska vi titta lite på avståndsvapen och besvärjelser också. Här har vi jägaren och magiken. Magiken börjar med en besvärjelse. I det här fallet blev det eldklot som används som ett avståndsvapen. Om man ska använda den i strid så får man betala x magipoäng. Man bestämmer det själv och sen så ska man slå 3t6 och dra bort x. Och sen så jämför man, eller ser man här och ser vad som händer. Och då, om vi hade slagits mot det där ildsvinet, så kanske manken bestämmer sig för att använda eldklot som avståndsvapen. Betalar en magipoäng, det är de här blå kuberna, står ju många man har som mest. Betalar en sån, lägger det i banken eller någonting. Då ska vi slå 3t6 plus färdighetsvärdet 3. Och dra bort x och 1 i det här fallet, så vi lägger till 2. 13 plus 2, det blir 15. Och då minskar vildsvinets stridsvärde med, vad är det här nu då, 1. För vi betalade en magipoäng. Fungerar inte mot drakar, det var det värsta. Så då har han bara 9 kvar och sen så fortsätter striden. Jägaren kan också använda avståndsvapen, man kan använda flera. Alla äventyrer på platsen kan använda sina avståndsvapen. Då står det här hur det går till. Man slår 3t6 plus färdighetsvärdet jämför med stridsvärdet som fienden har. Och så fortsätter det där. Så, i allmänhet, om det finns flera olika ordningar att göra saker på, så bestämmer spelarna vilken ordning som ska användas.